sämre. Ja, du kan hoppa ut lite. Jag får ha de här små... små stolarna. Om man ska ha någon bakgrund. Det funkar. Annars får man ju... Ja, annars får man trycka, men det räcker bra. Kör du igång? Ja, är det redan nu? Ja, det är så. Det är det som rullar nu. Kom ihåg att spara oss. Vi ska upp. Fan, mina foppa. Nej, men jag kan leta upp dem. De kan skylla och sänga någonting. Ja, man får börja här. Kämpa. Ja, gick ju inte och skadarna var röd. Ja, men nu är jag liksom... Jag känner att jag inte är i fasen. I fas, va? Jag tror man kan ställa sig längst bort, kan han aldrig nå. Där kan du. Men han åker rakt där runt hörnet, så att det välter något innanför din kopp helst. Går han innanför? Nej, det får växa. Ah. Overass! Där var snabbare nu. Bra, du är bara kastad. Kan vi försöka hitta någon sparknapp innan vi dör? Så slipper vi göra om detta. Du sparar in the game va? Ja. Kommer nästa... Åka och spara skit. Men det gör vi sen i så fall. Ja, jag vill säga att vi börjar förlora. Bra, det här var typ... Bra av jävla krockser. Ah! Nu ramlar det. Stod jag typ på? Går det inte att hoppa på, det kan vi konstatera direkt. Men här kom vi förbi förra gången. Ja, det tror jag. Får man det i alla fall. Han dog fan var den då. Thank you.
klättra som en... Jag kommer inte ihåg nu. Om det var någonstans man skulle vänta framme för det... Ja, men det var nog längre bort. Ja, ja det är för bort. Skit i havet. Oh, oh. Vad här va? Här är det, ja. Jag tittade bara på han. Ja, nu är han där och skjuter jag. Oh. Ja, det var det. Ja. Ofta ur skägget. Ja, men nu har vi precis börjat. Då kan du inte komma och säga att du vill spela. Det gör du varje gång. Nu får du vänta tills vi är färdiga. Stund. Sen ska jag ha datorn, vet du. Oh. Jag tror det. Vad är det du gör nu? Oh. Bam! Här är snö, alltså in i bomben. Ja, nästan inte så. Åh, oh, vad så... Det är jäkligt dåligt. Det är egentligen vart jag skulle. Ja. Aj, shit. Yes. Mamma. Jo. Ah, okej. Okay. Bra. Nej! Bara snö. Inget för dig. Ett jävla as. Hoppa då. Usch. Okej på den här hoppan. Jag ser, alltså it's snowing too much. What the hell? Ska vi nu då? Inte dit, kan jag säga direkt. Nej, det här skiter vi. Hoppa fan ut där. Och så hoppar han efter i det... Alltså jag kan inte hoppa över det här, så ett jävla hopp. Bitspel. Nej, det ska inte vara så. Jag säger att vi dödde. Den är seg den isbanan alltså. Ja det är den. Jag ska klara den. Innan 2 timmar när man kör lilla. Det vet man aldrig. Nej, den är ju svår. Kan ta 10 timmar. Vet du. Jag har väl lärt mig att det är ingen jobb så här någon tidigare alltså. Nej. Det kan jag säga direkt. Den här, man har ju aldrig klarat de här banorna. Nej, alla vatten. Ja.
Aj, aj, aj. Får ingen hand. Nej. Skulle det vara tacos, eller? Ja. Det var tacos. Tacos, flacos, krakos. Jag undrar om man går tillbaka och någon kommer igen. Nej, jag tror inte det. Jag har testat det. Det var en fågel eller vad? Jag testar så här. Har du eller heller plocka nyckeln? Om man ska ha den till. Ja, det är där. Rullar iväg. Ja, kanske. Tänkte att det var en... Nej, man spelar själv. Jag har en kompis med sig. Tappar det lite. Ja, men då kan du fråga lite. Har du en moppefråga och grejer sen i framtiden? Det är du Linus som ska prata med. Han tog det för att alldeles nyss. Eller hur? Ja. Ja. Där åker du också. Hur lång är den också? Ja, man sticker förbi den. Jag ska använda med Linus. Han är samma. Det behöver inte vara, och det är inte så farligt som det låter. Går du 40 på mätaren så ligger du 40. Det är inte konstigare än så. Jag hörde. Ja, ja, det enda skillnaden. Det är så att man är det som är. Ja, det är det. Vad är det? Så lätt. Att se, det ser ju ganska lätt ut, men den är fan. Jävla tajming och skit, vet du. Ja, just med... Vad var det nu? Med tunna, eller? Ja. Den är lätt. Ja, ja. Vända. Grön. Så små öar. Kan man ju halka till all förbannelse också. Bara grinda till slut kommer man ner. Så är det. Och så är det direkt. Här var vi förut. Aha, man måste hoppa. Där. Man tror att det är en backe ner bara. En sån... Vattas bara. Ja! Ja, jag har kompisar redan. Jag har typ problem med att hoppa över sådana ställen. Det kan fatta alltså. Det här blir så, det blir så mycket snö. Ja, man ser inte. Jag får problem. Jag ser fan redan dåligt liksom. Ja, jag ser också. Det är inte så lätt för... Ja. Den skiter vi. Det var jävligt nära kan jag säga. Nej. Nej, men inte min grej. Det ska jag gudarna veta. Bara köra, bara kötta.
vanligt och kött. Vad nu då? Vart ska jag skjuta mig? Bara rakt fram. Ja, du ska jag typ. Ja, precis. Exakt. Alltså det är svårt. Inne bomben. Ja, det är bra, men fan vad nice. Jag sparar nu för att få mig bara noll liv hela tiden. Nej. Meningslöst. Eller när du sparar så börjar du alltid med fem liv eller något. Jaha, det är liksom ingen idé. Vi är ju för fan här och ska ju spara för att slippa bossen liksom. Ja. Den tar vi ju ändå. Ja, det är jag med. Så lite anledning till det. Ingenting med det, tyvärr. Den är jävligt lurig. Baserna. Nej, fast jag är för sen, vet du. Too late! Det är någon. Jaha. Vad kan du ge en här? Wrong direction. Ja, det hade varit. Ja, det var bra. Vad är det då? Du fyller hela ögonen. Det är bara så. Tidigt på en fredag. Det är väl annat. Ja. Det är helt okej. Tyckte du var bättre förra gången? Idag suger vi röv. Men nu blir vi på svårare banan. Jag måste säga direkt. Ja. Lät isbana. Det ger sig. Nej, det var aldrig gjort. Run, man! Thank you. Hello Vega Payne, what's up? Hello! Hur är påläget? Ja, det är bra. Det är fredag, det är kaffe, det är lite Donkey Kong en stund. Hur är det själv? Är det Final Fantasy som nalkas? Hur går det förresten i det? Jag var inne och kikat lite grann. Jag har aldrig spelat dem. Spelarna. Får man inte det? Kanske är att man ska ha stora hoppar. Det gäller att hoppa rätt där. Ett raggarballa med svängdörr. Alltså det är korv och bröd då. Gott. Gött med korv och bröd. Har du klarat detta? Man, det är svårt. Jag har jävla isbanor. Hopplöst. Det är så. Har du väl spelat de andra med, antar jag, så det är roligt. Du är nöjd. Vad händer?
fan vad det är. Jag får gärna lura. Take it easy. Ja, ah, okej. Okay. Jag har aldrig spelat sån här turn-based, men det verkar inte som det du spelar nu är turn-based. Jag tycker sådana är roliga, bara det har inte, eller det har inte tilltalat mig. Oj, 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 det var nära. Då är det andas vi. Ja, det var... Det räcker att fucka upp det här en gång. Värdör man. Kanske man kan spela den här banan till midsommar. Ja, men det, vi ska klara det. Så kan jag, så kan det bli. Jag tycker folk är jätteroligt om man fastnar och aldrig kommer vidare. Vad så är det? Ah, det är så halt! Alltså, inget fan om det här snön här. Kan du säga direkt? Väktarna. Nej. Jag kom fram in där. Man kan hoppa över andra alltså. Man kan höra med natur. Skita. Där. Nej. Hoppa in. Oh, tack. Pås. Ja, där är det ingen som är... Känns inte som att jag kan skjuta någon gång där, hur han tänker. Det är för tajt. Klart det går. Men du gillar alla sådana här RPGs, turn-based och så med, va? Jag tror det, de tar för lång tid för mig. Det kräver för mycket tid. Patience, tålamod. Ja. Det är något jag måste lära mig. Och det här är ju bra att man... Dörrar är bra. Slut blir man så blasé så man blir inte ens grinig. Och då helt plötsligt klarar man det. Ja, det är väl så. Aj! Jag kan ramla. Givetvis. Okej, det var någon fusk i stället. Det är ingenting. Vad fan hände? Nej, det var ingenting. Det var en fuskis. Fan vad gött! Akta nu. Vis. Det här visste vi inte ens om, kan jag säga direkt. Nu är man jävligt. Nej! Jo, nu är man jävligt. Åh! Du skulle väl spara. Uff! Ja, det är när det går inte nu va? Ja, man kan ta något jävla flygplan längre. Ja, vi kan åka tillbaka nu. Hallå Mu! Trevlig fredag! Man kan inte åka tillbaka. Nej. Nej, försök. Nej, jag tror inte vi kan lämna kartan. Det får bli när man kommer till... Flygplan, va? Ja. Det här var vi förra gången. Här har vi också varit. Vad här vi typ gav upp senast. Ja, det var när de här... De den här var. Åker bara upp och den andra åker bara ner. Ja. Lurkon! Jag har en lurk här någonstans nu. Den åker bara ner.
då vad som händer. Lila, rosa eller vad fan är de åker ner och de andra åker upp. Ja. Jag vet att det är någonting där, men jag vågar inte. De här måste ta två gånger. De åker man upp som satan. Åker man upp automatiskt alltså? Nej, det är ja, man inte. Man får trycka ner sig liksom. Jag skulle bli vänster. Och. Han upp där? Nej. Ingen aning. Upp. Viktor, har upp eller ner? Ner. Alltså lyckas hoppa. Och den andra kommer åka upp. Tänk på det. Det är inte lätt, va? Smatken går tillbaka och säger, va? Det är brutalt, alltså. Brutal. Där kan man ju säkert på något sätt. Vad var det vi sa? Man kunde man skulle vänta på någon, va? Ja, det kan. Men det ska gå att göra så. Ja, jag tror det också. Kommer den till för fan? En sån, ett sånt hopp som du nu. Ja. Han åker alltså automatiskt då. Ja, så får trycka ner det liksom. Oj, men... Det är mycket att hantera. Ja, jag drog ju på en helt plötsligt. Kanske Kong som gör det. De här går ner. Här är nog en för. Man inte vill hoppa in där. Där är ju någonting. Till slut får man kolla där var offra. Men nästa gång får vi kolla. Sakt med. Hoppa roligt. Nej, han är ju där va. Vad bra. Vad man kan. Det är bara kanoner högst upp där. Har vi snart ett liv till. En banan till. Rulla med. De hinner man knappt se. Nej, men det är bara för att de går in färgmässigt. Då ser vi, gick den upp eller ner? Ner va? Ner måste vara eftersom bit är där. Ja, då börjar vi här eller va? Kommer det någon här? Ja, det var bara en sån här. Då är det säkert en sån att börja med då. Men nu sa han jävla dåra nu. Bil! Nej! Ja, man får ju få snabbt som fan. Man får längre upp där då på tredje. Flipside! Ja, jag har druckit klart kaffe för idag kanske. Ja, jobbar natt idag. Ja, hela helgen. Idag börjar jag 11. Sen är det 19 till 7, lördag söndag. Progressarna. Nej. Inte. Gör man inte göra det. Det är aja baja. Nej, jag gör det. Men man kan åka längre upp där. Det ser ut som att repet.
Den alltså. Jag gick på nästa. Ska jag dit sen? Nej. Jo, det var en tunnel ovanför där. Man kan. Det var en fuskväg där också. Annars har det nog varit en birka, det kan jag hålla med om. Annars har det varit en liten ölis. Liten ölis. Det hade det. Hålla sig. Gott. Den kan man. Hello! Tjena krockan. Hello early. Now this. Jag kommer ihåg att man kan hoppa över där. The last time. Ja, det hade varit nice. Det var väldigt bra. Där kom den. Ja. It's so damn hard. It's harder than it looks, I can say. Ner där. Ner där. Why are you laughing? I'm gonna laugh now when you play. Wait, wait. Let's laugh when Anna plays. Just kidding. Just kidding. Denna bana är ju en klassiker. Ju längre du scrollar ju mer snö. Ja. I slutet är det så mycket snö så man ser knappt. Exakt. Exakt. High tech, ja. Du åkte inte ner där. Bra. Very good, very good. Ja, men vad var man kunde fuska? Nej, ingen aning. Jag kommer inte heller ihåg. Det är någonting långt någonstans, ner, när man tror att man åker ut. Du hoppar över liksom tunnor och skit. Man flög... här kommer snön, here's the snow! Yes, books. One. Nej! Nej. Alltså. You're fucked up. Det är så roligt. Just grind. Boom. Det här. Nej. Här ser jag knappt någonting. Kommer två fåglar också snart. Hopp. Hopp. Det här var bara snett upp. Va? Ja. Och det är det här man hoppar över. Vi testar.
snett så tror jag gjorde. Eller var det längre bort? Vi testade en gång. Bara för att veta var det är någonstans. Jag var inte där. Ja, men jag gjorde det förut. But no. Fan, ska man komma förbi då? Ja. Här är den jag upplösade. Var det inte här någonstans? Skulle du inte ner? Var det inte ner? Nej. Kanske det var. Nej, jag vet inte, men nu är det ingen. Skitsamma. Det var det inte heller, kan jag säga. Direkt! Nej, det får vi skita i. Vi får bara köra igenom. Har du spelat igenom detta, Scarecrow, eller? Jag har bara lirat de första. Här har ju aldrig jag varit innan, kan jag säga. Jo, det har vi varit nu när vi har spelat, men... Förr, om man säger så. Det är skitjobbigt. Ja. Oh, man ska tycka att jag har lagt den så här. Bum, bum. Den här är ju... Hoppa! Yes. Aj! Ah, så tröttsamt. Det vet till slut om man spelat den här banan så många gånger så man kommer bli asgrym på den. Efter 100 gånger så kan man ha rätt bra till slut. Det är ju så det funkar i spel. Man får bara hålla på och grinda här. Nöta, nöta, nöta. Liksom, inte mer med det. Nej. Jag kommer igen. Bad breaks. Vi har ju andra hit. Har du en annan slags musik? Nej, kommer in och spelar vi Journey. Rock and peace! Det har varit bra att haft den här grejen nu. Jag kommer inte ihåg vad fan den var. Nej, men det var någonstans där det snöra massor eller vad? Ja, det var, ja, precis. Vart? Inte om man letar efter det. Alltså det... Där. Tillbaka! Och så är den här. Ja, men det går. Det är klart det går, men... Fan, jag blir helt förvirrad. Det snöar så mycket med det här. Här är svart. Shit! Come on! Åh, jag kunde hoppa över det. Tack. Det var gott att göra igen, kan jag säga. Åh, oh, missade precis. What up, breaks? Läget med... han är nog ledig idag. Han dricker säkert öl, har det gott. Vill du... Ja, det skulle jag också vilja göra. Fint. Det var alltså innan där någonstans vi hittade genvägen, men jag kan inte fatta vad den var. Alltså. Det var ju ren tur bara. Ja, men det är väl det. Den, jag tror fan den var nedanför någonstans. Man ser den inte annars liksom. Det är så jobbigt va? Ja, det är bra att köra. Upp där.
Upp! De är båda två, va? Du byter aldrig apa. Nej, jag kör den jag har. Alltså jag vet inte ens om... Nej, jag gillar den lilla apan. Jag vet inte ens om det är någon skillnad på den. Där då? Nej. Inte. Jag skulle vilja ha den, bara för att... Jaha, du fick den. Bara för att... Jag tror jag kan faktiskt ha den. Så. Jag är innan den här snurrgrejen. Ja, det var du. Men där, jag får panik. Så. Inte där, kan man säga direkt. Fan vad han snurrar alltså. Helt galet. Helt galet svårt. Mamma. Är det? Bra. Galet svårt. Har du lirat igenom den här BB? Nej. Det är bra det. Det var bara svårt. Då kommer 24%. Fan, inte dåligt det. Post time. Det där var jävligt onödigt kan jag säga. Var nära. Jag har inte det. Nej, faktiskt inte. De är hangrarna har. Boom! Yo, Nicky! What's up? Yeah, no, you played it on your stream. It's cool games, but this is very difficult. but it's fun. Ah, yes, very good. Yo, implosion, what up? Hope everything is good. You're stuck. This is the new jail. This stage. Boom. Gör det så. Jag vet inte. Jag ska åka väg. Yes. Vadå, vad fan? Okej. Checkpoint. Very good. De här hoppen här, nu kommer det... It's snowing too much, man. Shit, alltså.
mycket nu när vi går going so good. Ja, men det gör vi. Yes! Now it. Det är one moment you have. Ett tillfälle känns det som det är liksom lite bättre. Ja, det här är vart. Det är här man ska ha lite. Vad annars kan man göra? Nice. Nej. Jag var inte beredd på det. Nej. It was intentional. Yeah. So how fast is going? Ridiculous. Oh. Nej, it's hard. Need to wait now, please. Han snurrar lite snabbare än där. Här var jag. Då, snälla! Nej! So close. But so far away. So close, but so far. We're almost there. Just grind. Också. Ja, exakt. Ja, det blir så. Nej! Ja. Nej, jag kan ta Sprite om det finns. Kallt, så det fick bli kola. Ja. Puss. Air breaks. No beers för air breaks. För dåligt. Annars ska jobba, vet du. Nej. Den ser man inte heller där nere alltså. Nej, det är någon. Very good.
Ah! Ghost and Goblins. Here we go! Count to 10. When you start streaming, Babrax? 8-ish or what? Han spelar för P. Personal best, personligt rekord, han speedrunnar Ghost and Goblins. Är klockan nu? Den är 7. Not sure. I will stream into 1 hour more. Ish. 2 hour stream today. Just so. We can... get some Donkey Kong. Kangi. Don't like that. Beak, ja. Så här, direkt. Tänkliga borde man använda. Fyfan! Jäklar vad svårt att det är. Har du spelat här, BB? Jag har spelat det blindfolded med fötterna antagligen. Fast det finns inga bevis. Det är rätt, det är rätt. Kuken, vad säger du? Lorar du allt igen? Är oddserna för dåliga där? Jag tyckte jag ställde om det. Någon har vunnit någon gång. Yes, yes, yes. Yes. Den här kan man... Det här lät jag bort. Har båda... Ja, det är som man har den över. Jag slutar. Ja, nästa är automatisk. Här som är för jävla svår alltså. Och man kan skjuta snett upp, man hoppar över tror jag. Ja, men då kommer man på byta. Jag tror det. Nej. Bra det där. Oh, vad nära det var. Samma. You have it. Det är bara nöt. Look at Babrax, he's played Ghosts and Goblins 300 times. And he's not happy anyways. Ge mig den som... Oh shit! Nej, du går bort med. Kan man säga, kan jag säga direkt? Ja, det är så. Aha. Han är ute efter det då? Det kan man säga. Satan! On man. Boom! Måste göra så. Micken blir röd. Lost every single one of them. Yes! Hur är det här med att spara här liksom? Ja, det har varit nice. Jag vill spara efter den här jävla banan. Ja, det är ju ännu bättre. Finns ingen sån safe spot, så vi kan göra det. Då blir det inget med det. Då blir det inget med det.
kast. Man spelar emulator och gör save states. Ja, det kan man nog göra här med, men det blir inget med det. Det var. Här är det. Det är när man snurrar där. Det är ingen bra, det kan jag säga. Nej. Nej, men. Rätt i ansiktet på bit. Nej! Nu flyttar bara. Tryckte jag på fel jävla knapp. Hatar när det händer. Hatar är ett starkt ord, men jag gillar inte. Ja, men jag vill ha torra bananer. Det är därför. Fan, jag vill bort med direkt. Take every bananas. Yes, yeah. Det var jävligt korkat. Ja. Boom. Jag tänker inte på den jävla biten alltså. Det existerar inte i mitt sinne. Maybe early. I think the odds maybe are a little too bad. We look into that. I think I did once. Det här får inte snurra! Ja, så är det. Stop spinning. Pong. Och ett i plytet. Give me five. Boom. The thing is, we did find a shortcut by mistake here somewhere, but we don't know where it is. Ja, fick dem. It's snowing man, halleluja. Now the hell begins soon again. Aj, karamba. That's ungood, verkligen. Fan är han där? Liksom, hör han med... Jag vet. Så du går ner bounce higher. Tror jag man är kyrka på söndagar. Hela dagen. So what's happening today, guys and girls? Airbags is gonna stream, that we know. How about you other guys and grills? Chilling! Nice. Friday is a good chill day. Yes.
Ja, man blir det. Skiten alltså. This is terrible. Game design. Terrible hard. Yes! Yes. Yes. Nu får du vänta till jag har snurrat förbi han typen. Du ser att han är precis... Ah! Fan, jag bara såg. Ah! Det är svårt. Boom! Ja, nu är vi här. Osh, bra missa. Bra, ja. För att vissa kan man hoppa över och vissa... Ja. Inte där kan man hoppa över. Nej. Vad bråttom! Still down. Alltså jag blir alltid stressad här och ska göra så jävla snabbt. Jag fattar inte vad. Man ska ju bara gå ut på tid liksom. Nej, det är ju så. Nej, man kan ju tro att... Jag tror det ibland. Säger man Det är precis framför nu liksom. Men ska man eller bara vänta eller vad? Typ så. och så får det lugnt. Easy peasy. Take it easy så. Ingen idé. Fan alltså. Nästa, nu klarar vi det. Jag säger ingenting. Jag kommer aldrig säga att jag klarar något i spel. Du gör aldrig. Vi är ju nästan. Vi kom lite närmare nu än förra gången. Ja. Då är det. Ja. Nej, jag ska väga. Han var helt galen och kom. Ja! Är du dömd eller? Är det? Jävla tur du hade där. Sjukast och sen. Sjukast? Åh! Oh, aj, du. Oh, did I win? No, you did not. Nu ska jag lyssna.
Exactly a bad race. 200 IQ. But it's good we have a game now we can play the whole year. we know what game to play. It's perfect. I'm gone, sometime. It's ingen öl idag, no beer today. I think that's why it's... Det var aldrig haft öl på detta. This... Look at that mountain of bananas. Like balloons, I can say. I can say directly. They are cute, those small crocs. Up! Okay. That works also. Yeah, banana. We like banana. Up! And now, nu kommer jag ihåg. Titta, Bernie. But I'm gonna fuck it up anyways. Yep. Ja, jag missar. Jävlar alltså. Ska det vara? Checkpoint! No, from... Wait, jump, boom. Too early. Damn it! Act! Goes too fast. Det var inga rom och kola det. Nej, det är inget med det. Tyvärr. Morgan och kola var gött, vet du. Nej. Och det hade varit gott. Den har ju jävla bra det. Det är en helt annan jävla femma. Det är rock'n'roll-fylla. Nej, är det sant? It's true. Is it true? Yes, it's true. Yes. The back hurts on this fucking chairs. Så här direkt. Det räcker ju med... Aj, aj, karamba. Det räcker ju med 2 timmar på de här pallarna. Ja. Man spelar längre får man skita i greenscreenen bara och... Ja, så är det. Och köra... Ja, man måste sitta här. Köra de riktiga stolarna. Mm. Come on, man. Nej, men det är ju fan också! Nicky, you need to stream this so I can see if you can make it. Have you ever played this a lot? I have no clue. I think it was a newer Donkey Kong you did stream the last... Oh my god.
jävligt svårt. Sen suger vi också, så det, då blir det ultrasvårt. Kan jag säga direkt. Bara klara det. Nej, det går fan inte. Vi har ju klarat det innan. Hela, ja. Hela nästa bana har kommit så längst, va? Den med jävla ja. Hala. Därför har det varit väldigt bra om man har ganska många liv när man kommit till den banan. Ja, det är ju det. Men det är lättare sagt än gjort. Nej. Det här jag... Varela. Abba. Här, skiten! Tappstade! Ja, man kan köra snett upp där. Ja, men det kan du nog inte göra här, va? Nej, det känns... Jag kommer testa. Oh! Alltså, inte på bit. Det trodde jag. Ja, va? Smart ass. Nu ska du inte åka på bit. Jävlar! Nej, det här är bara chanser. Ja, så är det. Han är ju där hela tiden, det liksom går ju fan inte. Jo, det gick visst. Nu är vi nära, och jag är close again. Men fråga, jag kommer dö här, vet du. Ja, just nu. Just checking. Just it. Nu är det ett berg här. Det såg ut som... Helt illvilt. Ah! Ah, nej. Inga dumheter. Yes! Har vi noll liv nu då? Zero life. But it's progress. Just need to... Ja, om du kan lura ut den. Yes, yes. Ja! Okej, okay. Det är bara... Möta. Woo! Kan vi get more life, maybe? Ja, har du. Där. Ingen aning. Adios. Nej, du får nog hoppa nu. Vad dumma ser ut. Jump down! Yes. Kompis, buddy. Yes. Yes, very good. Ska vi kolla vad det är där eller bara chansa? Nej. Vi inte göra det. Där. Nej, det är ju bara en jävla... Jag har ingen aning vad det är. Upp! Nej, fel. Går in där. Ja, det är säkert en... Men det var ingen explosiv, eller? Ja, det kanske det behövs. Upp! This goes so damn fast when you start to... Very good. Ah! Okej. Du behöver ju liv, va? Jag tänker så i det långa loppet. Långa loppet. Nu kommer det två dårar här. Memory. Hopp! Nej! Är det där då? Jättetråkigt. Ja, det är svårt. Men vi har kommit... Hit har vi kommit så längst. Kan man inte spåra? Man kan nog fuskspara, men det tänker jag inte göra. Nej, men jag tänker man åker tillbaka till första... Det går ju inte. Du måste komma till flygplatsen. Ja, det är klart. Man kan ju göra en save state, men jag... No. Mm. Det är inget med det. Så bråttom har vi liksom inte. Det får bli... Nej, jag vet inte. Det blir vad det blir. Ut är grejer, man. That was very bad to lose. Kom.
I can say instantly. Så måste han jubla en gång. Hallå! Alltså. Har du kompisen? Jag har inte kompisen. Han är där. Fan! Cheese doodles I have. Nice. Ostbågar. Det är gott. Yeah, those freaking beers, no bees. Ja, du kan göra det igen med det. Så långt tänkte inte jag som vanligt. Vad är det ska jag göra? Du ska nog ta, det ska bli Kong. Men det är inte så jävla lätt. Jag tror det. Vad ska du ta först då? Aha. What should you do there? Someone knows. Eller ska man ta bananen kanske? Oh, strike. Buddy. Yes. Åker han ner? Ner på dem va? Lila ner, blå upp. What's the point? Ingen alls. Don't get it. Eller man ska ta med den ner och där. Men det är ju ingen explosiv. Behöver det inte vara det? Nej, det var det inte på första okay. Yes, smooks. Där uppe är ju kompisen. Jaha. Vad det jag tänkte förut. Jag tänkte det lite galet. Ja. Tänk nu bara att den första kommer åka ner sen. Lila ner, blå upp. Upp eller down. Blå. Lila ner, blå upp. Kommer det två. Two blue guys. Very good. Lila ner, blå upp. Det går inte. Det går inte. Hoppa tillbaka. Fatt. Nej. Jag skrod. Åh, oh, jag vill ju... Okej, okay, men... Shit! Pommes fritt! Dammit! We need to do the ice track again. Oh my god. What people are saying... Fan gör jag. That the second games is the best. In this series. Mom! Run, Kong, run. Yes. Ah! Helvete! Det här var riggat. Det är fusk. Boom! Boom! Det är lugnt, ja. Det är lugnt. Det är lugnt. Cheers, bad breaks! Cheers in Coca-Cola Zero. Damn, it's like the first stage on Castlevania implosion. Gale. Ah!
sitter jag där då? Första. Här kan Mats göra något, va? Nej, man kan inte göra. Ja, fuck. Nej, jag har inte sett den här. Kommer de igen, tror jag? Nej, eller kanske. Nej, den är bort. Inte att lura spelet så. Det är inget med det. Det är inget med det. Det där var ju väldigt onödigt. Du ja. Rocks everywhere. Upp. Upp. I'm out. Okej. Boom. Bra, då får vi börja här. Kom an, kompis. Var det snöa? Faktiskt snö. Och sy, ännu sy. Boom, var det där? Ja, det var där. Shit. Snett upp på det, va? Fan, var det här då? Såg man här då? Yes. Billy the Neck. Hello. What up, man? Man, this is hard, Billy. Ingen hopp. Ja, ja. Det är som det är. När det inte blir som du ska. Shit! Kom. Fitt, ja. Kom. Den var så. Den var så. For the birdie. Yes. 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 Almost too late. Men man behöver han, vet du. Det är ju det som är. Mm. Det är ju det som är, va? Det här alltså. How the hell? Billy! Thank you.
mitt liv. Boom. Boom. Oh my. Jag fattar inte vad det var, alltså det är helt sjukt att man inte kan ta ner. Fuck! Cast! Here we go! Let's do it again! 24%! Ja, 24%! This is a practice stream. Nej, det var ingen. Nej, exakt. Very good, very good. Boom. Aj, nej. Boom. Ja, ballong. Ja, det var trevligt. Damn track. Decibel man. För ibland, he spins sometimes, and, man men inte alls. Man kan inte hjälpa på samma knapp. Nej, jag fattar inte. Åttar. Fel knapp. Jula. Get in there. Why? Stupid krokodiler. Stupid crocs. Det är bara vart. Det var innan den till och med, va? Ja. Säkert. Kompis. Hit kommer vi ju hyfsat enkelt nu. Ja, det känns det som. Det är alltså här borta det blir problem. Kan man säga. Och titta ner mig. Ah! Varför gör han så där? Jag trycker på fel knapp. Men håller du den? Ja, men det måste. Ja. Game is pulling me up. Kommer han med och blir sånt här? Fuck! Ja, jag har allt upp och ner. Det är lite kul, är det? Oh my god. Allt
snyggt. Och jag är ju bara själv hela tiden. Jaj. Min rygg! My back is killing me. This is not this one. Alltså vi behöver ju, ja. Nej, lite steg åt gången va. Där! Boom! Där, kan du komma åt vid få? Fågeljäveln är det. Bra, då klarar vi det. Ja, vänta. Jag måste frakta detta. Nej, nu är det inget. Birdie kanske var lite längre. Don't say too much. Nej, men jag vill ju bara spara knappt komma. Jag gillar couple of stage before we can save. Gör du? Bench dude. Mm. Nej, det är fan ingen sån heller. Va? Nej. Precis. Men det här är... Vad är grejen här? Nej, jag har ingen aning. Jag har fattat. Ja, nu fick du kåret. Och det är ord du ska. Det gäller att träffa dem precis. Han var svårt. Okej, okay, nu är det efter ordet då. Oh shit. Vad är det efter nu då? Jävla bananjäveln är en boom! Nice! Ja, ah, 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 då är det värt att ta det. Ja, det är det ju då. Bonus! What up? What up? Blake! Hallå! Väl lite på dig själv nu. Det är konk! Det var ingen idé att ta den. Att skamma med sig den. Ja, just det. Någon ribs där. Ska jag göra? Blåa går upp va? Lila ner. Eller vad sa vi? Lite ja. Där är det. Bonk! Hallå! Hallå! Satana Perkeles siten. Kommer det två dudes? Yes. Hur kommer gå den ner? Den hoppar direkt! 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 Ja! Men... Oh! Yes! Nu fick du komma dit i alla fall. Gud vad det var... Oh, tack för det. Ja, nej, det kommer också såna as här snart. Frågan är om man kan vänta in någon här, eller? Ja. Boom! Yes! Good. Jump down. Ja, vad är det? Jag vet inte. Fishy. Jaha, du kommer säkert vatten. Nej, det är det.
Ja, det kommer, nu kommer de här jävla... Blått gick upp. Vänta! Hoppa, vad tack. Nej, det här skulle vi göra. Okej. Hur långt kan jag... Ah! Ja, då fick jag en tia. One ten. Jag antar att du kan. I've never been here, so I have no clue. New clue. Ingen klose. Jaha, du ska tajma det. Den bis. Den går ner. Va? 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 My god, what is this shit? Wings, Wing Friday. Var där i alla fall, som sagt. Ja, det är bra. Jag får kompis. Var det meningen att gå upp här igen? Jag tror jag. Nej, vad var det? Bananas, jävlar. Jaja. Better than nothing. Ah! Jag tänkte skynda mig upp där, va? Det gick inte alls. Wings week, weekend. Amazing. Banana. Bananas race. Du behöver den så. Ja. Extra life. Very good. Very good. Går att gå ner alltså, men det tar ju... Nej! Synd. Ja, det gick att gå ner så. Synd, synd. Oh. Okay, now we are here. Stuck. Upp! Bananas. Bananas! Det är rätt mycket bananer man får för dem alltså. Men kan du hoppa ner? Där. Åh! Vad här är nu då? Ja, det är en sån där bonusbana tror jag. Ja. Men kan du köra? Tre. Frozen wings. No wings. Okej, nu snus. I'm gonna get some snus. We got a snus emote here, guys. With a guy who talks Swedish. Jag tycker snus är en trevlig kulturhistorisk produkt. Need to buy more snus tomorrow. Det blir jävligt fel. Nej, nu har jag lullat på fel knapp hela tiden. German, god kväll själv. Hur är läget? Jag bokar alltså. Hur är... Oh my god. Den är inte lätt då. Fint som snus, jajamän. Kämpa med... Donkey Kong. Inget lätt spel, men det är kul tills man gör bort sig fullständigt smulrör. Alltså, det blir en garv på det.
var ju jäkligt korkat. We need to focus. Fokusera mera. To life, to hell, kan jag säga. Give me bananas, bro. We need bananas, bro. Ja. Men det kunde man inte. Vad ger den bonusbanan? Då ger den poäng liv, eller liv? Två liv fick vi. Okej. Okay. Where should I go? Nej, det är inte riktigt. Ja. Den åker ner. Ah. Vad ska jag? Jag vet inte, vänster körde jag, men jag vet inte. Hej kompisen. Where's my... He did come back! I didn't know. Rissla. Resten av historien. Den får gissa. Wow! Wow! Men ni som... Oj! Karambas! Det här var inte bra. Kommer han inte bra? Jaja. So how is it, Blake? Are you playing any more Dead by Daylight, I think you used to play? At least when I watch. Seems pretty cool, that game. Always, always. Didn't you say you would to start to play retro? But I misunderstood. Okay. We can agree that we hate ice stages. Yes. Ja, du får den där hela tiden. Du får hoppa högt ner på den här. Jag hoppar direkt tror jag nästan. Boom! Den behöver högt. Ja, men vi ska ju upp där. Nu kommer de ju förbannade. Jag kan komma efter det då. Jag går ner va? Ja. Hoppa då ditt jävla! Hoppa då! Hoppa då! Jävla skit! Såg vad nära det var! Jag var väldigt snabb där. Man kanske ska vara snabb liksom. Stupid monkey! Jump! Och nu visar ju. Bananas, what is? Jag visste det. I'm working on picking Dragon Warrior randomizer. Dragon Warrior. Jag kommer inte upp där. Is that the next game or... I have never played. Upp där. Skit i sig. Ja, det skit. Shit happens. De kommer tillbaka, men inte de hoppar. Ja, okej. Okay. Oh! Se, och så högt. Hoppa direkt. Oh! Man kan bara gå vänster här. Nej, man kan gå igenom där. Nej, det blir inget med det. Nu kommer det. Nu gäller det att hoppa hela tiden. Oh! Oj, oj, oj! Yeah! Den är svår! Oh. Kan man hoppa den sista? Det händer någonting där. The brain just shuts down. It goes too fast. Men nu får du in däremellan där så kommer vi kanske få... Nej, det räcker lite. Inte, tror jag. Jo, men alltså... banan. Jaha, du menar banan. Här. Det har ju typ bara 10 bananas. Jo, men det får vi den delfinen när fisken kommer. Jaha. Och nu hoppar rätt. Du måste byta gubbe, va? Ja, gör det. Byta gubbe, då? Där var det. Nej! Det skete sig. Jävligt! Det skete sig. Ja, skit i det. It went to hell. Ditt jävla svinhund. En hund! You only have one dude, that's ungood, Anna.
Nej. Shit. Nej, äckligt bara. Är det tillbaka? Shit, Patrick, then back to the jail again. I heard Babrax is gonna stream this and play it blindfolded. Vad är det då? Nej, spela. Han tittar att han spelar. Vadå tittar? Ska jag blunda? Eller vad menar du? Vissa spelar så, de har en blindgrej så, för de kan det. Han säger att han kan, he can play this blindfolded med fötterna så här. Ja, se. Ja, det skulle jag vilja se också. Det vill vi se. Det. Har det inte massa här borta? Ska du spela tvåan sen? Mm. Ja, kan du göra en stund. Hämta mig ut bara, det känns som att det var längre. Ja. We are looking forward to that stream, Babrax. New sellout stream, playing Donkey Kong Country, blindfolded with its feet. Jävlar vad många! 200, or is it 100? Alltså, det är 200. Det är ändå bara 200. Det är ändå 200. En sekund! Ah! Det var bra. 100 sådana så får man... Ja, nu kommer den där. Croxen, Croxen. Jaha, det här börjar från början. Nej, det är ju här vi börjar. Ja, men alltså. Vad snackar du om? Jaha, jag tänkte att jag ska... Inga bananas. Inga lösning. Snart, we have stream almost 2 hours. And we gonna... Du får se och lägga dig. Vadå då? Köttgubben. The köttgubbe is here. Aj. Don't scream in the mic. Only I can scream in the mic. Ja, ska se när du pratar. Upp! Komsi, komsi! Eller du råkat ringa imorgon? Ja, ja. Lär! Bad. En sekund. 16 minuter. Alltså det var... Patience. Patients. Patient. Patient. Aha, nej, den lilla tar den också. Okej. Okay. Att träffa rätt liksom. Okidoki. Det går inte nu. Nu har jag kommit upp. Hur gör jag nu? Ingen aning. I have no clue. No clue. Stopp! What is this? Nej, men det går inte här. Ja, där ser jag! Jag tror du skapade direkt igen. Det är chansning. No! Ska du? Nej, du måste ner. You can't go up. What the hell? Hej! Ja, men skojar du eller? Hur ska man gå ut och komma upp där? Så det var konstigt. Upp, tillbaka. Ja, ah, okej. Okay, vi kan hoppa så. Nej! Mellan så. Det går ju inte! Stå
Stopp yelling, stopp yelling. Oh, my nerves. Det går. De första. Andra. Där det går. Ja, om du demlar ner bara. Här. Och hålla upp, alltså fort och uppåt. Don't release up. Jag tycker som fan. Nej. Jag ska sända. Nej, det är bara, ja, du ska förbi och sen ska du... Ja, man går så långt upp det går för du kommer ihåg. Men då kan jag. Jag hoppar ännu längre upp. Nej. Är det din? Oh shit! Oh, is it true? Nej, ta det. Easy. Det är... Åh, oh, nu! Snälla, sparknapp, sparknapp, spark! Nej, det blir ingen spår där. Det blir ingen spår där. Nej! Nej. Taggar vi ner. Tagg it on. Yay! Åh, gud. Han gjorde så här. Nej. Ja, lång. Kom down. Kommer du med snö? But we have made progress. Ja, det har vi. Och nej, och vad är det här för skit? Ja, det är jag. Nu är det alltså. Va? Bullshit. Hur många linjaler? Fan, är jag måste hoppa på frågorna. Men det är ju bananer och jag är ner åt helvete då, eller? Ja. Uff! Ja! Ja, det är en bonusbana bara, tror jag. Ja, en. Har du tagit ut så? Var väldigt högt, tror jag. Ja, vadå? Jag tog åka lian. Motherfuck! Nej, du vet inte. Varför ska jag med mig strutsen då? Bra fråga. Good question. That, struts on English. Strouts. The strouts kill me. Heter den? Nej, jag kommer inte ihåg mig. Go! Ah. Oh, okej. Okay. Vet vi det? Progress. Exploring here, peeps. Just exploring. Vad ska jag göra? Ah, det kommer. We are over dead. Yes, we did. Nej, men nu. We have streamed 1:57. So we... Are you say goodbye if you go. Goodbye, goodbye. Thank for watching, peeps. We're gonna call it a day there. Do do do. Hope you're gonna have a good good Friday evening. Yes. And we will be back. I'm working the whole weekend, so next week we will be back someday. I don't know how Anna is working next week. Maybe we should is some cool dude online, maybe, so we can send some love. Hoppansson, hoppar du dig? Varför får jag bara köra på två? Nej, jag vet att du riskerar att du sabbar. No, I can't see anyone. I'm gonna look here, also. Hoppa du där? Men vad fan är det massor? Oh, we got... It's... Den är lurig. Svedlund is online. We're gonna go to Svedland. Svedland. Yes. We're gonna go to Svedland, a cool Swedish dude up north. I hope you will join me and send some love. Gör du? Yeah, we're gonna close up now. Goodbye, peeps. See you next week.
Have a good weekend. Det här är Tos Svedlund. Goodbye. Det vill säga Rasmus. Det vill säga så är... Det är tröjan. Ja. En tröja råkar på. Ja, det finns tre stycken. Post och Svelan, kan vi stänga av? We're gonna stop streaming. Boom.